För hela slanten. Ja, i alla fall en startare där. Bra Johan! Thank you.
William Wickholm det där, va? Ja, det kan bli... Man kan slå sig under 13. 12.50, nej det gör ni. 13. Strålande! Bra jobbat! 13. Fortsätt framåt i kolan. Någon 3. Bra jobbat! Fortsätt framåt i kolan. 9. 12. 15. Bra jobbat! Fortsätt framåt i kolan. 13 och... Bra jobbat! Fortsätt framåt i kolan! Bra jobbat! Fortsätt framåt i kolan! Bra jobbat! 51! Fortsätt framåt i kolan! Bra jobbat! 55! Sen blir det 14. Vi kommer att dansa tempet. Nu får du skriva... Varför det är på andra sidan också? 14! Bra jobbat! Fortsätt framåt! 07! Fortsätt framåt! 9, fortsätt framåt, 11, 12, framåt, 13, 14. Bra jobbat, fortsätt framåt i fållan, 8. Bryter du? Ett varv till. Tillbaka ner där. Bra jobbat. Fortsätt framåt i fållan. 44, 45. Bra jobbat. 49. Fortsätt framåt i fållan. 50. Då skickar vi in emellan nu då. Ta med två papperen. Och spring igenom. Spring igen så tar du med mamma och lika några papper. Då är det 15. Bra jobbat, fortsätt framåt 10, i bollen. 11. Upp. Och sen, ja, bra. Bra jobbat, 21, fortsätt framåt i bollen. 22. 24. 26. Bra jobbat! 44! Bra jobbat! 48! Bra jobbat! Fortsätt framåt i fållan! 59! Bra jobbat! Är det 16? Bra jobbat Pontus! Fortsätt framåt i fållan. 13. Bra jobbat Peter. Fortsätt framåt i fållan. Jättebra jobbat. Du lämnar dem där inne. 30. Bra jobbat. Fortsätt framåt. Bra jobbat Peter, fortsätt framåt i kollan. 44. Nej, du ska in här, nu du ska in. Bra jobbat, fortsätt framåt i kollan. Vi är 17. Bra jobbat, fortsätt framåt i kollan. Bra jobbat Torbjörn, fortsätt framåt. Bra jobbat Alexander, fortsätt framåt. Bra jobbat, fortsätt framåt i fållan. Bra jobbat Jonas, fortsätt framåt i fållan. Bra jobbat.
Bra jobbat. Tackar. Fortsätt framåt i Polen. Bra jobbat Lasse, fortsätt framåt i fållan. Bra jobbat, fortsätt framåt i fållan. Bra jobbat. Bra jobbat, fortsätt framåt. 44. Han kom igen Lars-Åke. 19. Bra jobbat. 0. Fortsätt framåt. Bra jobbat Lars-Åke, fortsätt framåt. 3. Bra Per. Bra jobbat. 6. Bra jobbat. Bra jobbat. Bra jobbat Thomas, fortsätt framåt i fåran. Kom igen Ove, det är bra. Bra jobbat Ove. 57. Fortsätt framåt. Ja, då tar vi den där. Har du bara ett kvar? Ja, då väntar vi. Vi kör färdigt mer. Tjugo minuter och... Bra jobbat, Bengt. Tryck framåt i bollen. Det är bra, Roger. Bra jobbat, Roger. Fortsätt framåt i bollen. 26. 29. Bra jobbat. Bra jobbat. Fortsätt framåt. Bra jobbat. Fortsätt framåt. Bra Örjan. Bra jobbat Örjan. Fortsätt framåt. Bra jobbat Thomas. Fortsätt framåt. Vad har du fattat fullt? 21 och... Bra jobbat! Peter, 21. Bra jobbat! Sätt framåt! Bra jobbat KG! Fortsätt framåt! Bra jobbat Peter, du klarar ju backarna. Bra jobbat.
Om en kvart försöker ta det. Strax före ett har vi prisutdelning. Vi ska väl vänta in alla. Omkring klockan 13. Bra jobbat, Gösta. 19. 25 och 19. Det ser du roligt. Ja, han har ju 25. Ja, det tror jag. Jag vet inte. 40. Kom igen nu så du klarar 40 minuter. Ja, härligt! Bravo! Bra jobbat, Samuel. Kan vi plocka?